Här har vi hålet. De har alltså grävt ett jättedjupt och stort hål utanför mitt fönster. Så här uppifrån sett är det ju svårt att se hur djupt det är, men ja, skulle jag få säga, från toppen till botten så är det, ja, 4-5 meter, 4 kanske. Varför har de byggt det hålet? Det har varit där länge nu. Och varför?